Hej! Välkommen till geologgen! Idag ska vi logga Svedala kommun och en letterbox där. Vi ska också besöka en renässansborg och ge oss på en DT som vi behöver inom matris för att kunna då klara av en utmaning. Och titta vidare och se om vi lyckas med de här cacherna. Vi har tagit oss in en gammal renässansborg från 1540-talet. Här ska vi logga en virtuell där man ska ta kort på sig själv tillsammans med borgen och lägga upp i loggen. Den byggdes här då runt 1540 med den här borgen på en kulle och sen en vallgrav runt. Ja, men det här var intressant. Jag ska gå och fota mig för den virtuella då, så jag kan logga den. Så här tar jag bilden då. Tar du en bild på mig? Snyggt. Tack. Ja, gillar ni min nya skylt? Funkar skitbra till sådana här virtuella cacher. Kan jag rekommendera att laminera in. Men det här var fint. Det var en fin så här plats också med liksom med den skånska landsbygden. Vad är det för djur som springer på fältet då? Kan du? Det är rakt fram så springer någonting på fältet. Ja. Vi är i Svedala kommun och ska logga den kommunen, för den har varit ologgad fram tills nu. Och här ska vi försöka hitta slutet på en letterbox. Det är lite annorlunda. Kan det vara den där misstänkta stenen? Nej. 30 meter. Jaha, 30 meter. Det är ett träsk. Ja, jag vet inte vart jag ska gå. Vi helst inte gå fel. Jag har i den riktningen. Jag gör ett försök att ta mig fram här. Ska jag ta någon annan? Jag vet inte, det ser ut att gå ganska bra här. Taggbuske. Alltså nu sitter jag fast i en taggbuske. Jag kommer ingenstans. Vi tog oss igenom. Där är något. Ja. Vad taggigt var. Suveränt! Svedala kommun loggad! Woho! Och då frågar hur det kommer ut. Tror du på samma väg? Kanske är bättre att ta samma väg tillbaka. Jag tog mig ut! Woho! Jag tog mig ut! Vi drar mot nästa cache. Som jag tror är... Ja, det är en DT som vi kommer behöva. Så där kommer vi få kämpa. Det ska vara svårt, jag har hört. Vi tar oss dit. Till Tadden vi börjar. Så, nu har vi lämnat den brusiga vägen vid letterboxen och gett oss in i den tysta skogen. Vi har 350 meter kvar till den här traditionella som vi behöver inom matris, DT-matris med attribut. Det ska vara en normal med svårighet 4,5
och terräng 1. Så en svår en alltså. Men vi är lite nyfikna på liksom hur man har kunnat göra en normal burk så svårt. 250 meter kvar. Hundra meter kvar. Framme med nollan, nu börjar hjärtat. Alltså vart kan den vara? Jag ger upp snart, jag orkar inte mer. Den här var verkligen svår. Nollan är ju typ här. Men här är bara en massa löv. Och det är en etta. Du ska typ kunna ta det med rullstol. Vi får leta vidare. Har du kollat här borta eller? Orkar inte. Kan vi gå ge upp nu och åka hem? Vi sökte högt, vi sökte lågt. Vi läser loggar. Vi kollade på bilder. Och lyckades till slut hitta den. Lite geggig. Ew. Men på grund av den unika DT:n så tänker jag inte visa exakt vart de var gömd. Men inte långt ifrån här jag står. Där var den. Nu har vi lämnat bokskogen och ska ge oss in för att logga en virtuell. Skylten är med. Det ska tydligen vara någon gammal övergiven dansbana. Jag ser en sten. Det här är den övergivna dansbanan. Här är den. Det är väl kanske något, här står det. Här låg Bokbergs sommarrestaurang och tivoli 1877 till 1976. Jag tar en bild här. Snyggt. Vi avslutar här den här rundan. Vi är ganska trötta och ska åka tillbaka till vårt boende och vila en stund. Sen ska vi käka också. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Prenumerera, gilla och kommentera så ni bussiga. Så hörs vi på nya äventyr någonstans i Sverige eller i världen. Hej då med er!